Investor bildades av familjen Wallenberg 1916 och är en ägare av högkvalitativa globala företag. Investor tror på engagerat ägande och att alltid ha ett långsiktigt perspektiv. Våra företag är världsledande inom sina respektive branscher. De finns representerade på över 200 marknader och utgör grunden för vår affär. Vi arbetar kontinuerligt med att stödja våra företag att fortsätta vara eller bli best in class. Vi är övertygade om att en förutsättning för att skapa långsiktigt värde är att hållbarhet är integrerat i affärsmodellen. Vår verksamhet är indelad i tre affärsområden. Noterade bolag, Patricia Industries och investeringar i EQT. Investors noterade bolag är multinationella företag med starka marknadspositioner och beprövade affärsmodeller inom verkstad, hälsovård, finansiella tjänster och teknologi. Patricia Industries huvudfokus är att investera i och utveckla helägda företag med starka marknadspositioner och potential för långsiktig lönsam tillväxt. EQT, med Investor som en av grundarna, är en global investeringsverksamhet i världsklass. Investor skapar värde för människor och samhället i stort genom att bygga starka och hållbara företag. Ja, kära aktieägare. Varmt, varmt välkomna till Investors årsstämma 2022. Och det är nästan ganska exakt 3 år sedan vi träffades senast fysiskt. Och som jag sagt tidigare idag, jag tycker att det betyder jättemycket. Och jag är, och mina vänner här på podiet, väldigt glada att få se er igen på det här sättet. Jag tror inte att någonting kan ersätta en livlig diskussion. Och det här engagemanget som man får när man faktiskt träffar varandra. Samtidigt så ska vi vara glada att vi under de här drygt 2 åren faktiskt har kunnat driva verksamheter vidare. Inte minst tack vare modern digitalisering. Jag skulle vilja börja med bara några korta reflektioner kring det komplicerade världsläge som vi har just nu. Och vi vet ju alla att vi står inför väldigt stora utmaningar. Vi har ett förfärligt krig i Ukraina som leder till långtgående sanktioner som påverkar världen i stort. Vi har en konflikt mellan öst och väst, Kina, USA. Det är 2 olika system som i grunden konkurrerar med varandra, med oss i Europa, någonstans mitt emellan. Värdekedjor för bolag har kommit att påverkas väldigt mycket, både av corona såväl som av kriget. Det här leder till att man talar allt mer i termer av att kanske ska vi flytta hem produktion till vårt eget land. Problemet är när 200 länder säger det samtidigt och alla ska bara producera just hemma hos sig. Det leder till protektionism. Det leder till att globalisering, frihandel som vi är vana vid och beroende av i små länder som Sverige faktiskt ifrågasätts. Det är någonting starkt negativt, tror jag. Och så har vi energi. Energi som blir en stor fråga när Ryssland går in i Ukraina. Där frågan om kriget å ena sidan och hållbarhet å andra sidan gör att energipriser ökar väldigt mycket. Och det påverkar oss alla. I Sverige ser vi det genom väldigt höga energipriser, framförallt i södra Sverige. Alltså vi lever i, med andra ord, i en ny värld som påverkar oss alla och hotar vår säkerhet. Och det påverkar ju oss alla som är här idag. Inte bara
oss som medborgare utan också bolaget Investor och de företag som vi arbetar med. Vad ska jag säga i det här sammanhanget? Att det är viktigt att understryka att det i Sverige, för att tala Sverige specifikt ett kort ögonblick, att det förs en bred diskussion om säkerhetsfrågan. Att det förs en bred diskussion om NATO i hela vårt samhälle. Så att vi får tillfälle att faktiskt lära oss, fördjupa våran kompetens och kunskap om denna väldigt viktiga fråga. För till syvende och sist så handlar det om att ganska snart så måste vi antagligen fatta ett beslut om vad som är bäst för den svenska säkerheten, för vår säkerhet. Och därför så applåderar jag det arbete som sker nu i hela samhället till debatt. Här är också viktigt att understryka hur angeläget det är att, eller hur viktigt det är att notera EU:s, Europas roll för oss. Att vi är medlemmar i EU, att vi har en stark europeisk union. Och vi såg det inte minst när Ryssland gick in i Ukraina. Där vi äntligen såg ett starkt EU stå upp och ta ställning och visa ett riktigt ledarskap. Avslutningsvis, 2021 var ett väldigt, väldigt starkt år för Investor. Våra portföljbolag har fortsatt att leverera fina resultat. Det har de gjort i ett läge som jag var inne på då världsekonomin tydligt var påverkad av pandemin. Vi har fortsatt att arbeta, som vi kommer att höra mer av verkställande direktören sen, utifrån våra grundvärderingar, från vår affärsmodell att vara just långsiktiga och engagerade ägare, vilket vi också hörde i filmen, av just den där attraktiva portföljen med konkurrenskraftiga företag. Nu så kan vi konstatera att 2022 kommer att vara ett utmanande år för våra portföljbolag och därför också för Investor. Men vi har ju den här fina finansiella styrkan som vår vd brukar tala om. Operationell flexibilitet, och jag tror att vi är väl positionerade för att fortsätta utvecklas väl. Och med det så vill jag också tacka er, alla aktieägare, för det stöd och det förtroende som ni visar för Investor. Och det är naturligtvis extra roligt att konstatera att vi har väldigt många nya aktieägare. Idag så finns det ju mer än 500 000 ägare i Investor. Flest av något bolag i Sverige. Tycker jag är lite spännande. Därmed så ska jag be att få förklara Investors årsstämma 2022 för öppnad. Tack. Och då kommer vi till den första punkten på årsstämman, val av ordförande. Och här vill jag då samtidigt upplysa om att sekreteraren vid årsstämman är Petra Hedengran, som sitter här bredvid mig. Hon är Investors chefsjurist, och hon kommer att föra protokollet vid dagens årsstämma. Och bredvid mig på andra sidan sitter ju Johan Forsell, Investors vd. Valberedningen har föreslagit advokaten Eva Hägg, sitter bredvid mig här, som stämmordförande. Och då undrar jag om stämman kan godkänna förslaget om att advokaten Eva Hägg blir ordförande vid dagens stämma. Tack. Då tar jag den. Du får. Tack så mycket för det, och jag tackar för förtroendet. Och innan vi går över till ärendena på dagordningen så vill jag nämna ett par saker. Deltagande i denna stämma sker på olika sätt. Förutom att delta här i stämmolokalen så har vissa aktieägare utövat sin rösträtt på förhand, det vill säga poströstat. Poströsterna utgör cirka 97% av rösterna och cirka 88% av aktierna i anmälningsförteckningen. Och därmed vet vi också att styrelsens och valberedningens förslag erhållit erforderlig majoritet för bifall, förutom vad avser punkten 18b där vi ska rösta senare idag. Och ni har vid inpasseringen fått en röstdosa.
Styrelsen har också beslutat att göra årsstämman mer tillgänglig genom att aktieägare och även andra har möjlighet att följa årsstämman via webbsändning på bolagets hemsida. Och även genom att andra än aktieägare är med här i lokalen. Och det är endast podiet och talarstolen som kommer att filmas. Och då ska vi gå över till punkten 2 på dagordningen som är upprättande och godkännande av röstlängd. Jag lämnar över ordet till sekreteraren. Ja, en förteckning över de aktieägare som har anmält sig till årsstämman för fysiskt deltagande här i lokalen eller genom avgivande av poströst har delats ut här idag. Registrering har skett vid entrén av de som kommit hit här idag. Vårt förslag är att röstlängden utgörs av anmälningsförteckningen med strykning av de aktieägare som inte har registrerats här idag. Det innebär att totalt 58% av aktierna i bolaget är representerade vid stämman och totalt 77% av rösterna är representerade. Tack så mycket för det. Och då frågar jag om stämman vill godkänna den här röstlängden. Finner att så är fallet. Då har vi kommit till punkten 3 som är godkännande av dagordning. Och jag kan konstatera baserat på avgivna poströster att stämman har godkänt dagordningen. Vi har då kommit till punkten 4 som är val av en eller två personer att justera protokollet. Och sekreteraren har vidtalat Javiera Ragnarts, SEB Investment Management och Ossian Ekdal, Första AP-fonden. Och de har förklarat sig villiga att åta sig uppdraget. Och jag har sett att de är här, men jag kanske får be er resa er så vi kan se. Där. Tack så mycket. Finns det ytterligare förslag? Kan stämman välja de föreslagna? Jag finner att så är fallet. Då har vi kommit till punkten 5 som är prövning om årsstämman blivit behörigen sammankallad. Och jag kan konstatera baserat på avgivna poströster att stämman anser sig behörigen sammankallad. Och då har vi kommit fram till punkten 6 som är framläggande av moderbolagets och investorkoncernens årsredovisning och revisionsberättelse. Årsredovisningen samt revisionsberättelsen har tryckts och skickats till aktieägare som har önskat det och har även funnits tillgänglig hos bolaget och på bolagets hemsida och även här vid inregistreringen. Handlingarna får därmed anses framlagda i behörig ordning. Vi kommer under den här punkten att få höra revisorns anförande och därefter anförande från vd. Och efter dessa anföranden så ges tillfälle för frågor från er aktieägare. Och då lämnar jag över ordet till auktoriserade revisorn Jonas Stålberg som är huvudansvarig revisor. Och då tackar jag så mycket för ordet. Mitt namn är Jonas Stålberg och jag representerar Deloitte som huvudansvarig revisor i Investor. Vi har då genomfört vår revision av Investors årsredovisning inklusive bolagsstyrningsrapporten. Och utöver revisionen av årsbokslutet så har vi också översiktligt granskat Investors hållbarhetsredovisning. Liksom det andra och det fjärde kvartalets bokslut och delårsrapporter. Huvuddelen av vår revision utförs av ett centralt team som är baserat här i Stockholm. Men utöver det så har vi också lokala revisionsteam för vart och ett av dotterbolagen som Investor äger. Och här instruerar vi de här dotterbolagsrevisorerna i hur den här revisionen ska utföras. Vi har regelbunden och nära kontakt med dem och de avrapporterar formellt då resultatet av sin revision till oss. Som vi sammanställer, vi analyserar och sen rapporterar vi den vidare till koncernledningen och även till revisions- och riskutskottet för Investor. I samband med årsbokslutet så har jag också träffat hela styrelsen separat där jag har sammanfattat resultatet av årets granskning och även våra slutsatser. Det är ju så att vår revision den inriktar sig ju främst då på risker kopplade till den finansiella rapporteringen. Och några av de viktigare frågorna i revisionen som vi har granskat från centralt håll och som vi också beskriver i vår
revisionsberättelse. De är intern styrning över finansiell rapportering, värdering av noterade och onoterade innehav och slutligen värdering av goodwill. Och jag tänkte beskriva då de här lite kort vad det innebär. Och när det gäller det första området, där har vi granskat hur Investor styr och instruerar sina dotterbolag så att man ser till att de följer de principer som Investor har satt upp för den finansiella rapporteringen. Vi har också granskat att det finns relevanta IT-kontroller för den här finansiella rapporteringen och sen inte minst då att man har fungerande rutiner för kvalitetssäkring. Och här är vår bedömning att Investor har väl fungerande rutiner på det här området och också att bolaget presenterar finansiell information till era aktieägare av god kvalitet. Det andra området som jag tänkte beröra, det är processerna för värdering av bolagets övriga innehav, det vill säga de bolag då som inte är dotterbolag. Både de onoterade innehaven, där vi bland annat granskar de antaganden som görs, men dels också de noterade innehaven, som redovisningsmässigt inte är särskilt svåra att fastställa ett värde för, men som representerar då cirka 75% av Investors tillgångar, eller nettotillgångar. Och även här är det vår uppfattning att Investor har goda rutiner som också tillämpas på ett konsekvent sätt över tiden. Och sen då till det tredje området som ju också är kopplat till värdering av tillgångar. Det är hur Investor bedömer värdet på den goodwill som redovisas i balansräkningen. Granskningen som vi gör här innefattar bland annat att utvärdera de metoder och antagandet som Investor gör. Och här har vi kunnat konstatera att de här värdena, de kan försvaras. Under året har goodwill-värdet ökat, vilket då förklaras av flertalet förvärv i dotterbolagen. Dessutom så har vi granskat bolagets efterlevnad av riktlinjerna för ersättning till ledande befattningshavare. Här har vi lämnat ett särskilt yttrande och vi har inga avvikelser att rapportera avseende det. Och sammantaget bedömer vi att Investors finansiella rapporter, de håller en hög kvalitet, det ger en rättvisande bild av verksamheten och de är upprättade enligt gällande regler. Och med den bakgrunden så vill jag avsluta dem att hänvisa till vår revisionsberättelse. Den finns på sidorna 113-116 i årsredovisningen. Det är en ren revisionsberättelse och det innebär att vi tillstyrker att årsstämman fastställer resultaträkningen och balansräkningen för moderbolaget och för koncernen. Disponerar vinsten i moderbolaget i enlighet med förslaget i förvaltningsberättelsen och beviljar styrelsens ledamöter och verkställande direktören ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Tack. Tack så mycket för det. Och då har vi kommit fram till punkten nummer 7 och jag lämnar över ordet till VD Johan Forsell. Tack så mycket. Kära aktieägare och gäster, även jag vill verkligen hälsa er varmt välkomna till årets stämma. Trots att de digitala stämmorna har fungerat bra under två år så är det verkligen roligt att träffas här fysiskt igen. Och det kändes verkligen under den tidigare investerdialogen när några av er förhoppningsvis var med. Jag ska strax berätta om Investors utveckling under föregående år och vår strategi framöver. Men först tänkte jag säga några ord om omvärlden. Under 2021 så såg vi en återhämtning i ekonomin efter den värsta perioden av pandemin. En global återhämtning i kombination med låga räntor ledde till en stark aktiemarknad. Men inflationen började öka och vi såg också betydande störningar i leverantörskedjor runt om i världen på grund av brist på komponenter. Inledningen av 2022 kommer dessvärre alltid att bli ihågkommet för den oprovocerade ryska invasionen av Ukraina.
Och kriget är ju framför allt en stor mänsklig tragedi. Och vi tycker förstås alla att det här är fruktansvärt. Men det kommer med stor sannolikhet även att få långvariga geopolitiska och affärsmässiga effekter. Vissa av de utmaningar vi upplevde redan innan kriget, såsom störningar i leverantörskedjor, ökande inflation, har accelererat ytterligare. Och den kraftigt stigande inflationen som vi ser nu kommer att tvinga centralbankerna att höja räntorna kraftigare än vad de tidigare trodde. I denna komplexa och oförutsägbara värld fortsätter vi på Investor att ha en väldigt nära dialog med våra företag. Att framtidssäkra våra företag och stärka konkurrenskraften är viktigare än någonsin. Och på Investor har vi en klar strategisk inriktning som vi jobbat efter i många år. Vårt syfte är att skapa värde för människor och samhället i stort genom att bygga starka och hållbara företag. Låt mig nu komma in lite mer på Investor. Vid årsskiftet uppgick våra tillgångar till 775 miljarder kronor. Ungefär 2/3 av tillgångarna är våra noterade listade bolag. Knappt 20% är Patricia Industries, vilket framförallt är våra helägda dotterbolag. Och slutligen 15% är våra investeringar i EQT som både består av det börsnoterade EQT men också att vi har investerat i en del av deras fonder. När det gäller vår övergripande strategi så ligger den fast. Men under 2021 tydliggjorde vi våra prioriteringar, bland annat att hållbarhet är en strategisk prioritering som genomsyrar allt vi gör. Vårt övergripande mål, att generera en attraktiv totalavkastning, underbyggs av 3 strategiska prioriteringar. Att öka substansvärdet, att generera en stadigt stigande utdelning och nå våra hållbarhetsmål. Våra operativa prioriteringar är hur vi ska nå våra mål och strategiska prioriteringar. Och här ligger fokus på att vara en engagerad ägare i våra 24 företag. Att säkerställa att vi har en attraktiv portfölj för framtiden. Bedriva verksamheten effektivt på Investor och bibehålla den finansiella flexibiliteten. Som Jakob var inne på kommer jag återkomma till vikten av det för Investor. Låt mig nu kort gå igenom hur vår utveckling har varit inom dessa prioriterade områden. Låt mig börja med vårt övergripande mål. Att generera en attraktiv totalavkastning. Avkastningen ska överstiga vårt mål om 8-9% per år. Förra året så gjorde vi det med råge. Avkastningen uppgick till hela 55%. Men vi ska då komma ihåg att vi förstås gynnades av en stark aktiemarknad där Stockholmsbörsen var upp 39%. Jag brukar säga att aktiekursutvecklingen många gånger inte återspeglar ett bolags utveckling på kort sikt. Men på lång sikt är aktiens utveckling en väldigt bra måttstock på värdeskapande. Och mot den bakgrunden tycker jag att det är glädjande att se att sett över 5 år, 10 år och 20 år har Investor överträffat både börsen och vårt avkastningskrav. Som Jakob var inne på genomförde vi förra året en split 4-1 som ledde till att vi idag har över 500 000 aktieägare. Och det är någonting som vi är väldigt glada över på Investor. Och det är faktiskt nästan en tredubbling jämfört med antalet aktieägare för 5 år sedan.
Låt mig nu gå igenom utvecklingen inom våra tre strategiska prioriteringar. Under de senaste femårsperioden fram till och med 2021 har substansvärdet ökat med i genomsnitt 20% per år. När det gäller vår strategiska prioritering att generera en stadigt stigande utdelning har vi lyckats höja vår utdelning varje år med undantag av pandemiåret 2019. Det är glädjande att styrelsen nu, tack vare en stark finansiell ställning, kan föreslå en utdelning om 4 kronor per aktie, vilket motsvarar en ökning om 14%. Inom hållbarhet så har vi tre fokusområden för att framtidssäkra våra företag. Affärsetik och styrning, klimat- och resurseffektivitet och mångfald och inkludering. Ett av våra klimatmål är att Investor som bolag ska nå netto nollutsläpp 2030. Ett annat mål är att vår totala portfölj ska minska koldioxidutsläppen med 70% till 2030 jämfört med basåret 2016. Och de här målen är förenliga med Parisavtalet. Låt mig nu ge några exempel på utvecklingen inom hållbarhetsområdet. Inom affärsetik och styrning har vi 10 principer som vi själva och våra bolag ska följa. Och återigen, låt mig vara tydlig. Vi har nolltolerans mot all form av bristande affärsetik. Men det innebär tyvärr inte att det aldrig förekommer. Men när det gör det ska man beslutsamt ta tag i frågan och vidta nödvändiga åtgärder. Inom detta område kan vi konstatera att 100% av våra företag har en visselblåsningsfunktion. Och att 92% av våra företag bedriver antikorruptionsutbildning. När det gäller påverkan på klimatet har vi sett en positiv utveckling. Koldioxidutsläppen för vår totala portfölj har minskat med 49% jämfört med 2016. Och vad gäller mångfald kan konstateras att andelen kvinnor har ökat från 30% under 2020 till 34% under föregående år. Så, nu över till våra operativa prioriteringar. Med andra ord, hur vi ska nå våra ambitioner och målsättningar. Låt mig börja med vår roll som engagerad ägare i våra företag. Våra företag är verksamma i många branscher och står inför många olika situationer. Och baserat på vår ägarmodell försöker vi alltid att göra det som är rätt för varje enskilt företag. Men i vår ägarroll har vi ett antal prioriterade områden. Och de är digitalisering, innovation, hållbarhet, att kunna växa via förvärv, succession och talent management. Och slutligen att ha rätt företagsstruktur och flexibilitet i organisationen för att hantera svingar upp och ner. Låt mig nu ge några exempel på engagerat ägande under 2021 och hittills under 2022. Atlas Copco har under de senaste åren kraftigt ökat satsningar på forskning och utveckling. Att kontinuerligt kunna ta fram nya, bättre, effektiva produkter och tjänster är helt avgörande för att kunna ta marknadsandelar och uppnå en god lönsamhet på sikt. Inom hållbarhetsområdet är målsättningen att varje ny produkt man tar fram ska vara mer klimatvänlig än den gamla produkten. Och under de senaste åren har Atlas Copco expanderat kraftfullt via också förvärv. Bland annat i tillväxtområden som Vacuum, Machine Vision. Och i början av det här året har man genomfört 2 högkvalitativa förvärv
inom industriella pumpar som nu skapar en stark plattform inom det området för fortsatt tillväxt. Det här är några exempel inom utvecklingen av Atlas Copco. Låt mig ta ett annat exempel, Mölnlycke, som ju är vårt största helägda dotterföretag. Mölnlycke har utvecklats väl under de senaste åren och har idag en omsättning på ungefär 17 miljarder kronor och vinsten är ungefär 5 miljarder kronor. För att ytterligare stärka fokus har vd Zlatko Ritter omorganiserat Mölnlycke i 4 kundfokuserade affärsområden. Wound care, gloves, operating room solutions och antiseptics. Och på bilderna så kan ni se några av bolagets produkter inom de här områdena. Den här förändringen, det skapar fokus, ger fullt ansvar till affärsområdescheferna och skapar en ännu starkare plattform för fortsatt tillväxt. Ett prioriterat område är att våra starka plattformsföretag ska växa via tilläggsförvärv inom attraktiva segment som passar våra företag. Låt mig ge några exempel. Sarnova, en amerikansk specialistdistributör inom sjukvårdsprodukter, förvärvade Allied 100 som är en leverantör utav hjärtstartare. Piab, en ledande tillverkare inom automation, förvärvade franska Julen som stärker erbjudandet inom ett antal viktiga segment. Och sen har vi Advanced Instrument som diskuterades tidigare under investerdialogen där man genom ett antal förvärv väsentligt har stärkt positionen inom mätinstrument till exempel biofarmasektorn. Låt mig också säga några ord om utvecklingen i EQT. Sedan börsnoteringen 2019 har EQT accelererat aktivitetsnivån. Man avyttrade sin verksamhet inom credit som inte bedömdes vara strategiskt för företaget. Under 2021 så förvärvade man Exeter och Life Science Partners och de här två förvärven stärkte väsentligt positionen inom fastigheter och life science. Under inledningen av det här året har EQT annonserat ett mycket stort förvärv, Baring Private Equity Asia, som signifikant stärker bolagets position på den viktiga asiatiska marknaden. Totalt har faktiskt EQT nästan tredubblat det förvaltade kapitalet jämfört med året innan börsintroduktionen. En viktig del i vårt engagerade ägare är att hela tiden arbeta för att positionera våra företag för att dra nytta av långsiktiga trender. Som till exempel digitalisering, automatisering, elektrifiering, demografi och hälsovård, hållbarhet och sparande. Och vi har en bra utgångspunkt. Vi har bolag som ABB, Atlas Copco, Piab som är starka inom automation. Flera starka teknologibolag i portföljen, liksom en omfattande portfölj inom hälsovård. Och SEB och EQT som gynnas utav ett ökat sparande. Men vi investerar också i nya företag. Och när vi gör det så fokuserar vi geografiskt på Norden och USA. Och vi letar hela tiden efter företag som uppfyller de kriterier vi har satt upp. Vi vill helt enkelt att bolagen ska nummer ett vara aktiva i attraktiva nischer. Och sen försöker vi hitta ledande bolag inom de nischerna. Starka marknadspositioner. Vi letar efter bolag med god lönsamhet, bra kassaflöde, hållbarhet integrerad i affärsmodellen, att de har en flexibilitet i verksamheten och sist men inte minst att det är en bra kultur. Med andra ord, om man tittar på den här listan så är det helt klart vi betalar hellre ett högre pris för att kunna förvärva ett fantastiskt fint bolag
med goda tillväxtförutsättningar. Som långsiktig ägare så vet vi betydelsen av att ha högkvalitativa bolag som leds av riktigt duktiga personer. Men ibland så behöver vi också lämna vissa företag, och det behöver inte på något sätt betyda att det bolaget vi säljer är ett dåligt bolag, utan snarare på att det inte passar in i vår strategi eller att vi bedömer att vi inte är den bästa ägaren. Under 2021 så sålde vi Grand Hotel. Det är en fantastisk verksamhet, men vi har bedömt att hotellverksamheten inte passar in i vår framtida strategi. Att bedriva verksamheten på Investor effektivt är vår tredje operativa prioritering. Vi jobbar hela tiden med att effektivisera våra processer, jobba smartare, försöka ta ut kostnader där vi kan. Men samtidigt, och det är viktigt att trycka på, måste vi, precis som våra bolag investerar i R&D, forskning och utveckling, så måste vi investera i vår organisation för att vi ska kunna fullgöra vår roll som en engagerad ägare, genomföra investeringar, helt enkelt bedriva vår strategi. Vår sista operativa prioritering är att bibehålla finansiell flexibilitet. Vi vill ha finansiell styrka för att kunna stödja våra företag och för att kunna tillvarata attraktiva investeringsmöjligheter i tuffa tider. Vi har idag en mycket stark finansiell ställning, och vi har en skuldsättningsgrad om endast 2%. Vilket känns tryggt i denna osäkra värld vi lever i idag, med kriget i Ukraina och stigande räntor. En av Investors styrkor när det gäller finansiell flexibilitet är vårt starka kassaflöde, som ger oss betydande flexibilitet över en längre period. Det goda kassaflödet ger oss möjlighet att både investera och betala en ökad utdelning till våra aktieägare utan att behöva öka vår skuldsättning. Under perioden 2015-2021 så har vi genererat ett kassaflöde, erhållit ett kassaflöde på ungefär 120 miljarder, som ni ser på bilden. Ungefär hälften av det kommer från utdelningar från våra listade företag. Ungefär en tredjedel av kassaflödet får vi från våra dotterföretag. Ungefär 15% kommer från EQT. Hur har vi då använt de här 120 miljarderna under den här perioden? Ja, ungefär hälften har vi delat ut till våra aktieägare. Men knappt hälften har vi investerat både i nya bolag och i existerande. Och trots att vi har ökat utdelningen och trots alla de här investeringarna så har vi faktiskt lyckats minska vår skuldsättning med 6 miljarder kronor under perioden. Och det här visar på vikten av att ha ett starkt kassaflöde. Som jag nämnde inledningsvis, världen blir allt mer komplex och det råder verkligen inte brist på utmaningar. Men oavsett hur den globala ekonomin och aktiemarknaden utvecklas är det min bedömning att Investor står starkt. Vi har en väl beprövad ägarmodell. Vi har en klar strategi. Vi har en portfölj av riktigt fina bolag med starka marknadspositioner. Vi har en stark finansiell ställning. Och sist men inte minst, att ha rätt person på rätt plats är avgörande. Och i min roll som vd på Investor är jag lyckligt lottad. Jag har ett fantastiskt team av medarbetare på Investor. Och våra företag leds av engagerade och professionella personer som är helt avgörande för vår utveckling. Jag hoppas att ni känner att ni har fått en ökad förståelse för vår strategi och hur vi arbetar. Och avslutningsvis så vill jag passa på att tacka er, alla våra kära aktieägare,
för det förtroende som ni visar oss. Och jag kan bara lova er att vi kommer göra allt vi kan, ge allt vi har för att förtjäna ert förtroende och fortsätta att generera en god avkastning. Tack! Tack så mycket för det, Johan. Och då så är ordet nu fritt för inlägg och frågor från er aktieägare. Och vi har personer med handmikrofoner här ute i salen. Och vi är tacksamma om ni börjar med att tala om vem ni är när ni får ordet. Varsågoda. Där, Torvald Arvidsson. Ja, tack för ordförande. Jag skulle vilja veta lite mera om kön och etnicitet, alltså jämställdhet etc., hur det utvecklar sig. Jag har förstått att utvecklingen lämnar en del övrigt att önska, och jag skulle vilja veta vad beror det på och vad har man för avsikt att vidta för krafttag där. Jag menar både på styrelsenivå, företagsledningsnivå och genom hela organisationerna. Sen undrar jag för det andra det här med att bekämpa mutor och bestickning. Jag brukar ju hävda att det förmodligen är så att det är omöjligt att bedriva affärer i vissa länder, i vissa regioner utan att man hamnar med fingrarna i syltburken. Jag vet att styrelseordföranden och vd har en annan uppfattning. Men vad vidtar man nu för kraftfulla åtgärder för att förhindra att det sker några olyckor på det området som ju ger en väldigt badwill om det inträffar? Och sen för det tredje undrar jag, vad gör man för att försöka bekämpa olycksfall i arbetet och hur ser statistiken ut och är man nöjd med utvecklingen på det området? Tack för ordförande. Tackar. Jag tror att det är frågor till dig, va, Johan? Ja, vi kan väl bolla lite. Men om jag börjar då när det gäller könsfrågan så kan vi konstatera att på Investor så är vi ungefär 50-50 på hela företaget. I styrelsen så har vi 40% kvinnor och 60% män, och i min ledningsgrupp så är männen i minoritet, för vi i min utökade ledningsgrupp är vi 43% män och 57% kvinnor. När det gäller i bolagen då, så som jag sa tidigare, så är det så att utvecklingen har gått ganska snabbt framåt när det gäller styrelser. I vår portfölj så är det i snitt 34% kvinnor i bolagens styrelse. Tittar vi på de listade bolagen i Stockholm så är det 39%. Men vi har också sett en klar förbättring under senare år när det gäller styrelserna i våra helägda dotterbolag. Så där ser vi ganska stora förbättringar. Om vi sen tittar i bolagen på ledningsgrupper, så där går det inte lika snabbt, och där ligger vi i snitt ungefär på 25-26% just nu, och där har vi inte sett samma ökning under den senaste femårsperioden. Men man ska då komma ihåg när man tittar på ledningar att det är olika funktioner. Man har kommunikation, man har HR, man har en del operativa chefer, VD, finanschef och så vidare. Så att även rollfördelningarna kan skilja sig åt. Och på vissa av våra företag så kan man inom till exempel finans och HR faktiskt ha mer kvinnor. Vad många av våra bolag jobbar hårt med, det är att få upp kvinnorna totalt sett i företagen. Framförallt om verksamheten är mer mansdominerad historiskt. Till exempel inom tung industri. Och man jobbar också hårt med att få upp personer på ledande befattningsplatser. Vilket normalt för många av våra stora bolag kanske är ett par hundra personer. Jag kan bara konstatera att det är ett fullt fokus i bolagen just nu. Och man jobbar på det. Men det finns mer att göra. Om jag ska ta
några ord om mutor och bestickning. Till att börja med så kan jag bara hålla med om att vi är överens om att inte vara överens. Det ska gå att driva verksamhet i hela världen utan att använda sig av mutor och bestickning. Vi har, Investor har nolltolerans. Alla våra bolag i portföljen har nolltolerans. Och det här är, för oss är det grundläggande, det är en värdefråga. Och det här skulle jag vilja säga det, alltså man ska ju påminna sig, och det har vi talat om här tidigare år, att i Tyskland så var ju mutor en skattemässig avdragsgill kostnad fram tills för kanske 15 år sedan. Alltså man förväntade sig ifrån myndigheterna att mutor skulle användas. Och hade regler därefter. Och det är naturligtvis så att det är ett sätt att se på tillvaron och sen har den ändrats helt och hållet. Och då måste man få stora organisationer att ändra sig. Och det sker inte över en natt. Johan har varit inne på det tidigare, det här är, alla människor är inte perfekta. Du och jag är ju det naturligtvis, men alla är inte det. Och därför så driver vi ett väldigt aktivt arbete för vad det gäller nolltolerans, utbildning. Det här är principer som finns i alla bolagen. Vi talade ju om Ericsson tidigare på investordialogen. Jag vill verkligen understryka att det som Börje Ekholm gjorde när han kom in som vd 2017 var just att börja med den här frågan. Att lägga fast nolltoleransen, att ändra på hela arbetet inne i företaget för att fokusera på att detta inte bara var oacceptabelt utan att liksom det historiska sättet att verka skulle ändras. Och så genomförde han ett antal förändringar i bolaget. En annan sak som har skett är att bolag slutar använda agenter. Historiskt har agenter varit ett problem när det gäller mutor. Det är ett känt problem i bland många bolag och i media. Och jag kan bara avslutningsvis säga, understryka det faktum att alla bolag har idag utbildningar på det här området. Alla anställda måste gå igenom det. Jag har själv gått igenom det till exempel inom ramen för ABB där jag sitter i styrelsen, etc. etc. För det finns ett väldigt aktivt förhållningssätt och nolltolerans är det som gäller. Och när det gäller då frågan om olycksfall så är det faktiskt en utmärkt fråga, för det är någonting som många bolag jobbar stenhårt med och ibland får brottas med. Och det är förstås med, som ni vet, hela vår breda portfölj så går det inte här att sammanfatta det. Men ett område som är alldeles för mycket olyckor på i våra företag rör faktiskt händer. Det är där på fabriksgolvet som mycket av problemen uppstår. Och det kan vara väldigt allvarliga skador. Förstås kan det vara ännu allvarligare, men det är allvarligt nog. En av fördelarna med pandemin, om man får uttrycka sig så, är att vi faktiskt lärde oss att arbeta bättre virtuellt. Och för många av våra globala bolag så utnyttjar man det nu, inte minst när det gäller att jobba med safety, att göra utbildningar digitalt så man kan nå ut runt om i hela världen. Så det är en viktig. Ett annat är att man internt, bolag för bolag, förstås delar lessons learned. Man delar med sig av erfarenheter, så när man ser något, se till att det inte upprepas en gång till. Och här kan vi som ägare också göra så att vi kan samla ihop bolagen och ha olika teman där vi lär av varandra, eller rättare sagt bolagen lär av varandra inom såna här områden. Jag ska också säga att olyckor är en sak som det jobbas mycket på, men nu under den många år som det har varit pandemin så har också hälsa varit en viktig fråga för bolagen. Det är svårare helt enkelt att ha koll på hälsan hos alla medarbetare när många sitter hemma. Så det har också varit ett fokusområde inom många av våra företag. Tack så mycket. Där finns en fråga. Hallå, ja, så ja. Bo Olsson heter jag. Vi hade ju uppe under dialogen här angående små kärnkraftverk. Men jag skulle vilja fråga hur Investor är involverad något i fusionskraften. Det byggs ju anläggningar ute i Europa nu och man har börjat då kunna, ja, så att säga, styra fusionskraften.
Visserligen är det bara 3 sekunder, men det pågår ju väldigt mycket verksamhet. Jag kan bara konstatera att när det gäller Investor och direkta investeringar där så är vi inte involverade i det, men du kanske vill lägga till någonting. Nej, ja, jag skulle gärna vilja lägga till att även om vi inte som företag är direkt engagerade så efterlyser vi vidare utveckling inom det här området som ytterligare eller som ett alternativ i den mix av energi som vi som nation behöver. Det kommer inte att räcka bara med förnybart och vattenkraft, utan vi kommer att behöva kärnkraft om vi inte vill fortsätta att använda fossilbränslen etc. Vilket vi ju naturligtvis just nu försöker ta oss ifrån. Så vi efterlyser mera investeringar, mera utvecklingsarbete inom alla former av energigenerering. Tackar. Vi hade en fråga lite längre fram här. Där. Emily Westholm heter jag, jag representerar Folksam. Och som ni säkert har hört tidigare så är hållbarhet en viktig fråga för våra kunder. Och vi brukar också ställa en fråga vid årsstämmorna med koppling till hållbarhet. I er senaste årsredovisning så skriver ni att ni är övertygade om att god affärsetik och styrning är centralt för att bygga starka och framgångsrika företag. Och det här har ni också talat om mycket här idag. Och jag undrar om ni kan berätta mer om hur ni arbetar för att öka kunskapen kring affärsetik och de utmaningarna med det hos de som representerar er i era portföljbolagsstyrelser. Och jag skulle också vilja veta var den största utmaningen ligger kring de här frågorna. Tack. Okej, tack för frågan. I vår ägarmodell så är det, den bygger på en väldigt tydlig ansvarsfördelning mellan vår roll som ägare, styrelsens roll och företagsledningens roll. Om jag då börjar med vår roll som ägare, så som jag har presenterat tidigare här idag så är ju affärsetik och styrning, det är ett av våra 3 prioriterade hållbarhetsområden, och det visar ju på hur viktig vi tycker den frågan är som en långsiktig och engagerad ägare. Vi har också 10 hållbarhetsriktlinjer som jag inte hade tid att gå igenom på min presentation, under min presentation. Men där har vi tydliga förväntningar att bedriva verksamheten både på Investor och i våra bolag både ansvarsfullt och med god etisk hållning. En av de här 10 riktlinjerna det är att bolagen ska ha policies och uppförandekod som täcker både visselblåsningsfunktion och också då att man har en bra affärsetik. Utöver det så kan jag också nämna att vi på Investor vi samlar ett nätverk ungefär 3-4 gånger om året, och det leds av Vivica som ni träffade tidigare, och då samlar vi helt enkelt in alla experter runt det här i våra bolag som samlas, och då diskuterar man och lär av varandra. Och det här är en väldigt stor fördel vi har, jag har nämnt det tidigare i ett annat område idag, att i och med att vi inte har bolag som konkurrerar med varandra så kan vi helt enkelt samla ihop dem och man kan lära av varandra, och det tycker jag är väldigt viktigt. Vi har också löpande utbildning på Investor inom det här området. Och sen flera år tillbaka så har vi integrerat hållbarhet i vårt arbete med värdeskapande planer. Och i våra värdeskapande planer då jobbar vi i business team, och det består både av investerare och analytiker hos oss och styrelserepresentanter. Så det ligger väldigt integrerat. Sen ska jag också säga att när man talar om de här frågorna med affärsetik så är det klart att för oss som stor ägare och som sitter i nomineringskommittéerna som vi ändå lägger fram förslag om styrelser, så är det en oerhört viktig del att se till att vi har starka styrelser. Och där är förstås det här området en viktig parameter. Sen när det gäller de specifika frågorna, till exempel hur ska ett bolag hantera sin värdekedja? Vad ska man göra runt den typen av frågor? I vår governance-modell så är det upp till det bolagets styrelse och ledning att fatta de detaljerade besluten. Och det beror helt enkelt på att det är de som har den djupaste kunskapen i det specifika bolaget. Tack så mycket för det. Finns det en fråga vid skylt nummer 4 där?
Ja, hallå. Mitt namn är Björn Lundgren. Jag skulle vilja fråga om företaget Sobi som ingår i den noterade portföljen. Och då, som är, borde vara ett strategiskt viktigt innehav för er. Men vi vet ju att ni fick ett erbjudande om uppköp av bolaget som accepterades från Investors sida, men som då tydligen stoppades av AstraZeneca, som man har förstått, för det fanns någonting i det bolaget som de var intresserade av. Så min fråga är, hur ser det ut nu? Är det här ett strategiskt innehav för Investor, och hur kommer det här med AstraZeneca att lösas framöver? Tack för frågan. Det var så att det kom som sagt ett bud på Sobi. Sobis styrelse rekommenderade det budet och vi gjorde samma bedömning som styrelsen. Den som la budet på Sobi kom inte upp till de 90% som var kravet för att genomföra den affären. Man kom endast upp till 87%, så budet föll. Vi var väldigt snabba ut efter det och sa att nu kommer vi ta vårt ansvar som huvudägare i bolagen och fokusera på att utveckla det här bolaget långsiktigt och försöka maximera värdeskapandet. Man ska inte glömma bort att Sobi är ett bolag som har en väldigt stark position inom många viktiga sällsynta sjukdomar. Och man har förstås också en stark position inom hemofili. Så bolagets strategi står vi fullt bakom, vilket innebär att maximera, utveckla hemofiliverksamheten, växa deras tillväxtprodukter och sen så också förstås fortsätta leta efter nya möjligheter inom förvärv. Så vi står fullt bakom den strategin. När det gäller AstraZeneca så ska inte jag kommentera, utan vi har fattat våra beslut och AstraZeneca fattar sina beslut i den här frågan. Tack för det. Det finns en fråga vid nummer två där. Yvonne Gennert Levinovits, jag är inte speciellt stor ägare bland de stora, men jag är ganska stor bland de små. Jag vädjar till Investor. För några veckor sedan hade vi en bolagsstämma för Ericsson. Nej, förlåt. Jo, Ericsson. Och då fick vi ju veta att styrelsen fick inte ansvarsfrihet. Idag är vi här på en bolagsstämma och jag anser att Investor har ett ansvar för det Ericsson pysslar med. Jag vill ha klart redogjort vad har hänt i Irak och vad tänker ni göra för att detta inte ska upprepas. Allt tar för lång tid. Jag vill ha ett svar här och nu. Tack. Tack för det. Tack ska du ha för den frågan. Nu ska jag börja med att säga att jag är jävig i den här frågan. Jag är vice ordförande Ericsson. Men jag ska försöka svara på frågan i alla fall om det är okej med dig. Jag delar din frustration över att Ericsson har haft jobbigt med att svara på alla frågor snabbt som du ber om. Men jag ska försöka och förklara. Och då är med fokus på Irakfrågan specifikt. Och då är det ju så att Ericsson kan ha betalat IS pengar via en speditör. Det är alltså inte Ericsson själva, utan det är ett bolag som transporterar Ericsson materiel för som när de ska resa genom irakisk territorium som delvis kontrolleras av IS. Och nu talar vi 2015-16 någon gång. Så det är alltså 5-6 år sedan. När de gör det så kan de, speditören, ha betalat IS för att få åka igenom IS-kontrollerat område. Det är ingen som ännu vet om detta är ett faktum. Det påstås att det kan vara så. Detta är nu föremål för undersökning. Det betyder att det finns ingen som idag, tills den undersökningen är klar, som kan svara på din fråga. Vad är det som har hänt egentligen? Det är den ena delen. Den andra är, varför säger Ericsson ingenting för? Skälet är att av detta skäl och av ett annat skäl så har Ericsson är de under undersökning av det amerikanska justitiedepartementet, Department of Justice.
Och så länge man är under undersökning av Department of Justice så får man inte som företag uttala sig om fakta som har att göra med den utredningen. Det betyder i praktiken att Ericsson är belagt med munkavel. Nu är det så att man får inte säga det. Department of Justice tillåter inte att man uttrycker sig på det sättet. Det betyder att Ericsson säger att vi kan inte svara. När det i verkligheten är så att de får inte svara. Och det är skälet till att de inte säger någonting. Därför att om de uttalar sig så kan Department of Justice stämma dem igen. Därför att man då har brutit mot grundläggande sätt att uppträda. Det sätter Ericsson och Ericssons ledning och styrelse i en uppenbarligen väldigt komplicerad situation när man faktiskt inte får öppna munnen. Det är skälet till att du inte får dina frågor besvarade snabbt. Det är därför du och många med dig är frustrerade. Det är någonting som jag delar. Bolagsledning delar det, vilket de framförde vid bolagsstämman. Sakläget är det att det är ingen som vet ännu vad som faktiskt hände. Det är under utredning. Och så fort det kommer fram, om det nu kommer fram fakta, så kommer det att framföras, naturligtvis. Är det svar på din fråga? Jag vill också ha svar hur ni investerare ska göra för att inte detta ska hända igen. För att ha med IS att göra, det är absolut inte bra för ett företag som Investor äger. Det är helt oacceptabelt, naturligtvis. Som sagt, vi vet inte. Till att börja med så är det inte Ericsson själva som är anklagade för att göra det, utan det är en underleverantör, för att vara lite noggrann. Det är helt oacceptabelt. Och vad vi gör, och som vi varit inne på tidigare, det är ju att mutor, bestickning, vare sig det är IS eller någon annan, är helt oacceptabelt. Nu är inte alla perfekta, som Johan VD var inne på tidigare. Det betyder att om det ändå uppträder någonting av den här karaktären så är det viktigt att det finns regler och förordningar i bolagen och att man hanterar det här skyndsamt och kraftfullt. Och det är precis vad som skedde i Irak-situationen, vilket också har kommunicerats. Men det har kommunicerats av ledningen i Ericsson. Men vi har ju ett problem till. SE-banken, där jag också är ägare och investor i stor ägare av. Där hade man ju samma problem. Man blev ju utredda för mutor och så vidare. Och bötfällda blev man. Man fick ju betala en stor summa pengar. Nu ska inte jag gå in på en frågeställning som jag inte kan i detalj. Men även där var det ju en fråga med Department of Justice och där man inte heller kunde uttala sig för. Men det hade att göra med penningtvätt. Men det är samma princip som gäller i SCB som den jag nämnde kring Investor och Ericsson. Att gör man någonting där man bryter mot regler så ska det också finnas en handlingsplan hur man förhåller sig till det. Och det finns det även i SCB. Det finns det i alla de bolag där vi är stora ägare. Tack. Tack så mycket. Finns det någon ytterligare fråga? Vid nummer två. Ja. Tack, Johannes Wingborg, Länsförsäkringar Fondförvaltning. Jag vill bara ställa en uppföljande fråga där kring det här. Om det finns någon tidsuppskattning kring när Department of Justice skulle kunna bli klara? Nej. Nej. Okej. Okay. Du har i alla fall ett tydligt svar. Ja. Jag tänkte byta lite ämne då. Tänkte höra lite grann om EQT och EQT-fonderna. Det finns ju höga förväntade kassaflöden i dem. Och som jag förstår så avser ni att fortsätta investera i dem. Men vilken inriktning på fonder där ser ni framför att ni som extra intressanta i dagsläget att investera i? Ja, tack för frågan. I samband med att EQT börsnoterades 2019 innan det så skrev vi som var med och grundade EQT är en av de som investerade, ska jag säga, vid grundandet i EQT, så omförhandlade vi vårt avtal. Och det avtal som vi har nu innebär att vi kan investera 3%
i fonder utan att betala carry på dem. Och så vi har helt enkelt en option att kunna göra det upp till 3%. Och vi utnyttjar det i de fonder som vi vill investera i. Och om man tittar då vad vi har gjort historiskt, så om du tar till exempel equityfonderna och infrastrukturfonderna som har ett fantastiskt track record, där har vi investerat. Sen finns det vissa fonder som vi har valt att inte investera i. Historiskt har vi inte investerat i alla kreditfonder. Den delen har nu EQT avyttrat. Och vi har inte heller deltagit i alla fastighetsfonder. Där är vi lite mer restriktiva. Men inom equity och infrastructure är två områden som vi investerar. Och vi har också varit med i deras growthfond. Tack för det. Finns det någon ytterligare fråga? Här, nummer 4. Guy Asterius heter jag. Under den tidigare diskussionen under Investordialogen så var frågan uppe om affärsverksamhet med diktaturer. Vi har ju sett vilka förskräckliga konsekvenser affärerna med Tyskland har fått, eller med Ryssland har fått, framförallt Tysklands affär med Ryssland. Och då svarade styrelsens ordförande att när det gällde Kina, som är en annan diktatur, så skulle man där försöka fortsätta, skulle man fortsätta med handeln och hoppas på en så positiv utveckling som möjligt med Kina. Jag själv personligen, som vet mycket mindre om detta än ordföranden, är lite tveksam. Men nu är det ju faktiskt så att det finns ju ett annat Kina än den blodsbesudlade diktaturen. Nämligen Republic of China, eller Taiwan som vi säger i dagligt tal. Och det är inte underbart om Sveriges ledande företag, Investor, kunde ta kraftfulla initiativ och utöka Sveriges handel med Taiwan. Tack. Nu har du chansen. Ja, vilken lätt fråga. Nej, men det finns ju förstås redan ett utbyte i Taiwan. Ett av de taiwanesiska bolagen, TSMC till exempel, är en av de största globala chipleverantörerna. Och flera av våra bolag har ju förstås relationer med dem och kämpar om att få leveranser. Så det finns redan idag en hel del samarbeten. Tackar. Finns det någon ytterligare fråga? Jag kan inte se det, tror jag. Och finns det ingen ytterligare fråga så ska vi gå vidare i dagordningen. Och då går vi till punkten 8 som är fastställande av moderbolagets respektive investerkoncernens resultat och balansräkningar. Och vi har hört att revisorn tillstyrker. Och jag kan baserat på avgivna poströster konstatera att stämman har fastställt resultat och balansräkningarna för moderbolaget och investorkoncernen. Då går vi vidare till punkten nummer 9 som är styrelsens ersättningsrapport. Ersättningsrapporten finns i det material som har delats ut idag och har även funnits på bolagets hemsida samt skickats ut till de aktieägare som har begärt det. Då frågar jag om det är någon som vill ställa några frågor eller lämna några synpunkter på styrelsens ersättningsrapport. Nej. Och då kan jag konstatera, baserat på avgivna poströster, att stämman har godkänt styrelsens ersättningsrapport. Då har vi kommit fram till punkten 10 som är ansvarsfrihet för förvaltningen under 2021. Vi har hört att revisorn tillstyrker att ansvarsfrihet beviljas. Vi noterar att styrelseledamöterna och den verkställande direktören inte deltar i det här beslutet. Finns det några frågor eller synpunkter? Då kan jag med stöd av röstlängden och avgivna poströster konstatera att stämman har beviljat ansvarsfrihet. Då har vi kommit till punkten 11 som är vinstdisposition. Förslaget till vinstdisposition och styrelsens yttrande över detta finns på sidan 55 i årsredovisningen. Styrelsen föreslår en utdelning om 4 kronor per aktie uppdelad på 2 utbetalningstillfällen samt att återstoden förs till balanserade vinstmedel. Vid det första utbetalningstillfället betalas enligt förslaget 3 kronor per aktie med avstämningsdag den 5 maj. Vid det andra utbetalningstillfället betalas enligt förslaget 1 krona per aktie med avstämningsdag den 7 november.
Och vi har hört att revisorn tillstyrker. Finns det några frågor eller synpunkter? Och då kan jag konstatera baserat på avgivna poströster att stämman beslutat bifalla styrelsens förslag till vinstdisposition. Och då har vi kommit till ett antal punkter på dagordningen där valberedningen lämnat förslag. Och jag lämnar nu över ordet till ordförande i valberedningen Michael Treskov för en redogörelse av valberedningens förslag. Varsågod. Tack fru ordförande och ärade stämmodeltagare och aktieägare. Valberedningen har bestått av, som ni ser här, Investors ordförande Jakob Wallenberg, Anders Oskarsson från AMF, Lars Isaksson på SEB-stiftelsen, Carina Silberg på Alekta och jag själv, Mike Treskov, som representant för Wallenberg-stiftelserna. Valberedningens förslag och redogörelse för sitt arbete med motiverat yttrande finns i det material som delades ut här idag. För att bedöma det krav som kommer att ställas på styrelsen till följd av bolagets utmaningar och framtida inriktning har valberedningen diskuterat styrelsens storlek och sammansättning. Vi har haft tillgång till en extern utvärdering av styrelsen och dess arbete, vilket utvisat att styrelsearbetet fungerar väl. Vi har haft tillgång, valberedningen har också konstaterat att styrelseledamöterna har en hög mötesnärvaro och de har den tid som krävs för att följa uppdraget på ett bra sätt. Valberedningen har tagit hänsyn till behovet av en väl fungerande styrelsesammansättning avseende mångfald när det gäller olika kompetenser och perspektiv, vilket även inkluderar bland annat kön, nationalitet och branscherfarenhet. Styrelseledamoten Sara Masur har avböjt omval. Valberedningen har därför diskuterat behovet av ytterligare kompetens i styrelsen och beslutat att föreslå Sara Örvall som ny styrelseledamot. Sara Örvall har erfarenhet från ledande positioner inom bland annat finanssektorn och media samt särskild kompetens inom digitalisering och nya affärsmodeller. Sara Örvall finns i stämmolokalen. Sara, får jag be dig att du reser dig upp så alla får se dig. Ett känt ansikte för många investerägare. Valberedningen föreslår att antalet styrelseledamöter ska vara oförändrat 11. Och valberedningen föreslår således omval av de styrelseledamöter ni nu ser på skärmarna samt nyval av Sara Örvall. Vi föreslår också att Jakob Wallenberg omväljs till styrelseordförande. Valberedningen föreslår styrelsearvode enligt den uppdelning vi nu ser på skärmarna. Viktigt är att arvoden är konkurrenskraftiga och därför har jämförelseanalys gjorts vid bedömning av arvodernas storlek. Mot bakgrund av denna analys och med hänsyn till bolagets goda utveckling, de där 55%, bedömer valberedningen förslaget rimligt och väl motiverat. Valberedningen föreslår i likhet med förra året att styrelsen antar en policy enligt vilken en styrelseledamots aktieinnehav efter 5 år bör motsvara minst 1 årsarvode före skatt. För att underlätta uppbyggandet av ett sådant innehav föreslår vi att styrelseledamoten fortsatt ska ha möjlighet att erhålla 50% av styrelsearvodet i form av syntetiska aktier. När det kommer till revisorer så föreslår valberedningen i enlighet med revisions- och riskutskottets rekommendation Deloitte som revisor för ytterligare 1 år. Vi föreslår att revisionsarvoderna utgår enligt godkänd räkning.
Och avslutningsvis vill jag be att få tacka mina kära kollegor för ett utmärkt stöd i arbetet. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och då har vi hört valberedningens förslag och en redogörelse för de föreslagna styrelseledamöternas uppdrag i andra företag finns i det material som har delats ut här idag. Och redogörelsen har också funnits på bolagets hemsida samt skickats till de aktieägare som har begärt det hos bolaget. Då frågar jag om det finns några frågor eller synpunkter på förslagen. Och då kan jag konstatera baserat på avgivna poströster att stämman beslutat att bifalla valberedningens samtliga förslag, det vill säga om antalet styrelseledamöter, antalet revisorer, styrelsearvode, revisorsarvode, styrelseledamöter, styrelseordförande och revisor. Och då har vi kommit till punkten 17. Och det är ett ärende med två beslutspunkter. 17a gäller styrelsens förslag till program för... Ja, förlåt. Jag glömde bort det. Det är lugnt. Får jag ta chansen? Ja. Tack. Jag skulle gärna vilja ta det här tillfället i akt och vända mig till Sara Maser. Där. Sara, du har varit ledamot i Investors styrelse sedan 2018. Och för några veckor sedan så blev du invald i styrelsen av någonting som heter Wallenberg Investment AB. Och det bolaget utvecklar Wallenbergstiftelsernas tillgångar och tar de strategiska och långsiktiga besluten som rör de här tillgångarna. Tillgångar, alltså ägandet i Investor, ägandet i FAM, de olika företagen som Wallenbergstiftelsen är engagerad i. Och i samband med att du blev invald där så informerade du också Investors valberedning att du undanbad dig att bli omvald till Investors styrelse. Jag skulle, och styrelsens vägnar, vill jag framföra vårat stora tack för ditt bidrag i styrelsearbetet. Du har en fantastiskt fin bakgrund ifrån Ericsson, ifrån forskningen, ifrån drift av företag. Och det är någonting som vi har fått dra nytta av i Investors styrelsearbete och som vi sätter stort pris på, Sara. Och sen så kan man ju inte... Det är ju inte bara att du är erfaren och kunnig, du är ju vass också och påt. En härlig anda som betyder så mycket i det där samtalet i ett styrelserum. Skapar en dynamik baserat på kunskap och framdrift som betyder mycket för oss. Så att med de orden så vill jag bara framföra vårt djupt kända tack å styrelsens vägnar och å alla aktieägares vägnar. Tack Sara! Tack så mycket för det. Och då går vi vidare till punkt 17 på dagordningen som är ett ärende som består av två beslutspunkter. Det är 17a. Det gäller styrelsens förslag till program för långsiktig rörlig ersättning för medarbetare inom Investor exklusive Patricia Industries. Och punkten 17b gäller styrelsens förslag till program för långsiktig rörlig ersättning för medarbetare inom Patricia Industries. Och förslagen finns i det material som har delats ut här idag. Och det har även funnits på bolagets hemsida och skickats ut till de aktieägare som har begärt det hos bolaget. Och då frågar jag om det finns några frågor eller synpunkter. Och då kan jag konstatera, baserat på avgivna poströster, att stämman beslutat bifalla styrelsens förslag om program för långsiktig rörlig ersättning för medarbetare inom Investor respektive Patricia Industries. Då har vi kommit fram till punkten 18 och punkterna 18a och 18b som är styrelsens förslag om förvärv och överlåtelse av egna aktier. Förslagen i sin helhet finns i det material som har delats ut här idag och har även funnits på bolagets hemsida samt skickats ut till de aktieägare som har begärt det hos bolaget.
Och då frågar jag om det finns några frågor eller synpunkter på de här två förslagen. Och då börjar vi med beslut under punkten 18a. Och för bifall krävs att aktieägare representerande minst 2/3 av såväl de avgivna rösterna som de vid stämman företräda aktierna röstar för förslaget. Och då kan jag konstatera, baserat på avgivna poströster, att stämman beslutat bifalla styrelsens förslag om förvärv och överlåtelse av egna aktier under punkten 18a med erforderlig majoritet. Då går vi vidare till beslut under punkten 18b. Och för bifall här krävs att aktieägare representerande minst 9/10 av såväl de avgivna rösterna som de vid stämman företräda aktierna röstar för förslaget. Och nu ska vi använda de röstdoser som ni har fått. Så då ber jag er ta fram röstdoserna. Och om ni är för styrelsens förslag så trycker ni 1, ja. Är ni emot styrelsens förslag så trycker ni 2 för nej. Och ni kan även trycka 3 om ni inte önskar rösta. Och då kan omröstningen börja. Och då avslutar vi omröstningen om några sekunder. Och då är omröstningen avslutad. Och då kommer bilden på resultatet att läggas upp på storbildsskärmen här bakom mig. Och då kan vi se att jag finner att stämman har beslutat att bifalla styrelsens förslag med erforderlig majoritet. Och därmed så har vi kommit fram till den sista punkten på dagordningen. Och jag lämnar över ordet till styrelsens ordförande. Ja, mina damer och herrar, kära aktieägare. I och med den här stämman så kan vi då officiellt lägga 2021 till handlingarna. Vi kan, som verkställande direktören var inne på, konstatera att det har varit ett väldigt bra år för oss aktieägare. Och jag talade i början om att det här är aktieägarnas dag och det här unika tillfället varje år att träffas på det här sättet när vi nu äntligen får lov att komma tillsammans igen. Och just att få tillfälle till ett utbyte, att aktieägare får ställa frågor, att vi kan diskutera olika frågor som är av betydelse för vårt bolag. Och det tycker jag att vi har sett i rikt mått idag. Och det tycker jag har varit väldigt bra, dynamiskt och bra. Så jag vill med det här tacka er för att ni har kommit, att ni har deltagit i dialogen tidigare och nu i själva stämman. Och så vill jag ju passa på tillfället, Johan, och tacka dig och alla kollegorna i Investor för allt det fantastiskt fina arbete ni har genomfört under det här året som har varit. Tack! Och med de orden så vänder jag mig till alla er med aktieägare i Investor. Tack för att ni har kommit. Hoppas vi ses om ett år igen. Tack!